I en låda här så har jag tusen stycken kulor. Jag ser att ett antal av de här är röda och ett antal av de här är blå. Och Sannolikheten att ta upp en röd kula är en på åtta och en blå kula är fyra på fem. Så vad säger det här om kulorna i lådan? Så det jag gör är att jag tar och tittar på hur många är röda och blå? Så vi tittar på antal. Blå här. Sannolikheten att ta en blå kula är fyra. Femte delar så jag tar fyra delar multiplicerat med antalet lotter som var 1000. Sätter det här på gemensamt bråksträck, 4 gånger 1000. 5. Och 1000 går att dela med 5. 1000 delat med 5, det går 200 gånger. 5 delat med 5 går 1 gång, så 4 multiplicerat med 200, det blir 800. Så antalet blå kulor är 800. och så Sen ska vi titta på antal röda. Då får jag 1 delat med 8 multiplicerat med 1000. Eftersom sannolikheten att ta en röd kula var 1 på 8 så tar jag det gånger 1000. Och Det här kan jag sätta på gemensamt bråksträck Så 1 gånger 1000 genom 8. Och Vad blir det här då? Ja 1 gånger tusen, det är 1000 och tusen inom åtta det är 125. Så antalet röda är 125 och antalet blå det är 800. Och här ser jag ju att summan här blir ju inte 1000 och det betyder att det måste finnas ytterligare minst en färg. Så svar här. I lådan. Finns. 800 blå kulor och 125 stycken röda kulor. Och Dessutom så finns det ytterligare kulor som inte är blå eller röda. Men vi kan inte säga någonting om den, de här andra kulorna de skulle kunna vara en tredje färg eller det skulle, kunna finnas, det skulle kunna finnas 75 stycken kulor där varje kula av de här 75 har en egen färg. Så dessutom finns 75 kulor i lådan som har någon annan färg. Och den här färgen behöver inte vara likadan utan det kan ju som sagt vara flera olika färger då som tillsammans adderar ihop till 75.